Blev 20, blev 15, alltså du. Hur jävla mycket Nova har du kört? Du ska om to suck. Vet du ens dina abilities? Nej, det är det jag inte. Läs då! Lämna in dina gems. Gustav. Sure. Nej! Are you serious? Rädda honom? Nej. Okej, okay, I can't. Idiot. Nej! Fuck! Ja, ja. Push them into it. Ja, oh, push nej. Them to oh, your nej, death. Jag dog. Och oh. De är där. Där. Just dör. Skjut dem. Shoot her. Do it. Åh nej, bossen vill sätta oss. Nej, ta ut mig härifrån. Åh nej, de tog bossen. Fan. Gjorde de? Ja, det gjorde de, det är därför. Hjälp mig. Kommer. Åh nej, jag har den där fel. Motherfucker. Det är inte samma variant, va? Är det samma variant? Nej, det är inte samma, säkert inte. Okej, okay, let's get to that payload. The payload. The payload moves like, like a stone. Det är därför ni skulle retreata, Gustav. Ja, jag vet. Okej. Okay. Haha! Oh, nej, de tog den! Den fucking jävlarna, de tog... Spring! Okay. Snopp! Ja, yeah, okej, okay, yeah. I'm leaving, god damn it. Okej, okay, vi kan fortfarande göra det här. Oh! Okej, okay, I'm getting it. Alltså, I'm sorry, but they gonna hold us off. Oh nej, ah! 2 sekunder till. Fuck me! Nu. Oh! De har så lite liv! Take that fucking objective. How long is this gonna go on? Okay, can you hold it when I grab mana? Men gud, jag dör exakt. How many deaths do you jag, have? Jag går in four and just Jesus jag Christ. Jag går in och bara eat shit every fucking time. Nu tog de den. Jesus Christ, hammer. Can't chase me down. Oh my god, han använde verkligen sin ultimate för mig. Ah, loser. Loser. Can't stop, kolla. I'm teasing him. Oh ja, han har använt 2 av sina ultimates på mig. Pathetic ass dragon. I'm just gonna grab this. It's called teasing. Oh my god, jag kommer dö igen. Boom! Oh, jag lever, jag märkte testet. Oh! Finally, I am satisfied. Wow. We tried. 15:e fallet av coronaviruset i Sverige. Seriöst? Ja. Därför måste jag vara lite mer med. For Asmodan. För Asmodan. För Kasmodan. Vem är det som säger så? Kamundra. Det är ju Asterix Obelix. Är det inte Natten på museet 2? Det är det! Natten på museet 2! Den var mycket bättre än ettan. Kan jag få min avslagna kola? Robotar. Jag såg aldrig den. Ja, den. Oj, det gjorde jag inte. Jag hade ett PlayStation 2-spel som jag aldrig någonsin öppnade. Det är en trait som du har, att ha spel som du aldrig använder. Nu kör vi! Hur stänger jag av healing beam? Jag hörde, let your salt begin. För att vi förlorade. Nej, vi förlorade inte, vi fick ju för fan, de har 32, vi har... Oj! Vi förlorar visst! 5, 4, 3, 2, 1, 1!
Okej, okay, jag är nästan där. Jag har nästan min ult. Ah! Inte. Jag kan inte. Boom! Fuck you! Liv. Jag har så lite liv. 3, 2, 1. Åh nej, åh nej. Now motherfucker, I'm a... Åh, de nådde mig precis inte. I got it! I fucking got it! Okej, okay, I need healing. Yeah. Quickly! Tog vi alteret? Ja, ett av dem. Okej, okay, vi måste ta bossen. Men annars Asmodan, för det är han som gör mest damage. Åh oh, nej, här kommer de. Bad idea. Okay, I can't heal you like that. Oh, that did a lot of damage! Take it. Good work, team. Yes, vi gjorde det! Yes! Boom, nu har vi ett övertag. I am dead. Ja, visst, vi blev varnade till och med att det var farligt. Nej! Oh my god, Jesus Christ. Gustav, kolla nu. Vill du se på burst damage, ganking, då ska du få se på det här. Nej! Oh, he's scared. Jag kommer. Kolla. Kom hit du ska hit. Åh, du är nasty. Ja, du. Silenced. Oh, nu håller vi uppe. Från och med det här. Det här var lite för mycket. Wait up. Oh, kolla, nu kommer min boll. Kolla på mig. Nej. Wow. MVP. Give it to me. Har vi fått alla? Vet inte. Men. Finns det några kvar? Nej, men en minion sköt mig. Nej. Är du seriös? Behöver du hjälp? Nej. Okej, okay, Greyman. Han tror att vi inte ser honom när han står där i busken. That's hilarious. Okej, okay, jag måste bort ifrån. Jag måste också bort. Jag kommer där. I'm alive. De tar den inte. Ah! They were right next to me. Vad hände? I don't even know what's going on. Haha, can't stop, won't stop. No, fuck Jesus, loud. Jesus, save my soul. Vilken tycker du är snyggast? Vilken? Den eller den? Jag gillar den där. Jag gillar den gröna. Den där känns väldigt såhär retro. Zelda! Den påminner lite om Age of Mythology av någon anledning. Let's get to business. Nej, jag dog. Hon kan inte hila sig själv, hon kommer dö om 3, 2, 1. Boom. You power up. Get in there. Fuck, his ult. Vad är det där för ult? Åh nej, vi får inte vara nära varandra. Oh my god, what the fuck was that? Mm. Oh! You power up. Get in there. Nej, fuck, jag dog. Fuck. Lee Jesus Christ. Okej. Okay. Oh. Oh, det är två kvar. Bara nej, men två. Det är lugnt. Han kan ju ta två själv. Kan han inte ta två själv? Jo, det gjorde vi. Okej. Okay. Vi kan göra det här. Bara vi får The Punisher. Oh, we're gonna get it. Ja. Yeah. I gotta heal as well. Okej, okay, så länge vi håller dem borta bara. We did it. Yes! Nu kommer jag bli MVP. Nu ska jag döda henne. För en gång för alla för en. Det vinger på. Oh my god. I'm not gonna die. No. Yes, okay.